Oke, okay, Wiska börjar med dessa uppgifter då. Vi ska multiplicera dem. Så har vi 5i multiplicera med i, så har vi 5i upphöjt till 2. Enkelt är det. Sen har vi 2i multiplicera med 3, så har vi 6. 2 gånger 3 är 6. Sen har vi i där. X multiplicera med x, det är ju x upphöjt till 2. Och tänk på att x har samma som ett x där, så 1 multiplicerar med 8, eller 8, så har vi 8x upphöjt till 2.